Very hot. Den fräckaste techno. Så där kunde Ulf Sterner göra på sin tid. Det är bara kanonlirare och Kenta Nilsson. Han gör ett Kenta Nilsson mål. Han drar hört så att hört sig uppe på läktaren. Och då lägger han den i tombu. Fenomenal. Ja, det räcker. I det här läget. Hoppas det där räcker nu då. Paul Kariya. Och Sverige vinner.